Hej på er och välkomna ska ni vara till ett snöigt medelbad Timrå. Den här torsdagskvällen möter Växjö. Jakob Johansson mellan stolparna och Robin Hansel som letar efter formen. Växjö börjar med andra kedjan. McLaughlin tillsammans med Stjernborg och Noah Östlund. Östlund har varit fram till Malmö-matchen. Han är i mål tre raka matcher. Timrå så börjar med pucken. Fram den där till Robin Hansen. Återigen misslyckad passning i mittzonen. Det kommer Marcus Sylvegård. Har med sig Kossila. Sylvegård skjuter själv. Returen här kommer Riden. Och sen då är det 1-0 Växjö. Där står ju Kalle Kossila. Och rakar in sitt åttonde mål den här säsongen. Och den succén fortsätter. Och den ensamma killen från Lakers Lakejer får jubla på bortastå. När Kalle Kossila går upp i delad skytteligaledning i SHL på åtta mål. Ni ser att alla spelar med den där nummer 47 på hjälmen också för att hedra Adam Johnson. Som är väldigt tragiskt gick bort här för några dagar sedan. Våga spel här, Emil Pettersson. Friläge för Timrå Pettersson. Men vilken räddning från Emil Armi. Upp med benet bara och sprattla och sen tar returen där också. Emil Armi. Vilken räddning! Den passningen är bra framåt Magnus Pejärvi. Pejärvi med det här läget 1-1! Efter han hittar målet mellan benen på Emil Armi. Väldigt, väldigt fin aktion innan av Axel Rindell. Erik Andersson, 3-mot-2-läge. Erik Andersson tar sig hela vägen fram och returen. Oliver Johansson, 2-1 Timrå. Oliver Johansson gör sitt andra mål för säsongen och helt plötsligt så hittar Timrå ytor i Växjös försvarszon. Mot Forsmark backen igen som är längst fram av alla. Här inne finns det läge och det är 3-1 Timrå. Jonathan Dahlén. Börjar nästan lukta lite timeout-läge för Växjö, för det är Timrå som kommer ut som ett helt nytt lag i den andra perioden. Det var 10 sekunder kvar för Joel Persson och kompani. Gabriel Karlsson kommer att få med sig en utvisning. Erik Andersson fäller honom. Det kommer ett nytt läge för Växjö. I numerärt överläge. Det är spel 5-5 nu, men avvaktande utvisning. Fanny Mio kommer in i spel och Erik Andersson kollar på skridskor där som menar på att han tappar skäret. Viktigt läge i matchen nu. Martinsson till Marcus Ylvegård. Spelar i målgården och den teckningen kommer att flyttas ut. Östlund. Skottläge där för Hugo Gustafsson som inte alls får någon träff på den där pucken. Det är ganska farligt ändå. Få in pucken där. Larmi börjar snegla mot båset. Kanske inte riktigt än. Här kommer Hollander framåt och med sig Emil Pettersson. 2-1. Joel Persson är enda försvarare. Lander kommer bakom. Lander kommer här och skottet utanför. Joel Persson. Skottberedd här borta finns Kossila och det stöttställer puck för Robin Rosén. Och Jakob Johansson kan inte nå den. Rosén reducerar. 2:53 på klockan. Det är 3-2. 3-2. Robert Rosén. Som gör sitt sjätte mål den här säsongen. Och notera klockan 2:54 kvar. Tom Målbud för Filip Hollander för att sätta avgörandet. Den går utanför. Men det är bara 8 sekunder kvar för Växjö. Hollander kan låsa fast den. Får inte in den i mål. Men det spelar ingen roll. För matchen är över om en sekund. Kommer skott från Noah Östlund där. Matchen är slut. Timrå vinner 3-2.